Ja, hallå. Jag ringer angående ett klipp som ligger uppe på YouTube om er personal. Vad sa du? Där den har misshandlat och bestulit kunder. Förlåt, hörde du? Vad sa du? Jo, jag ringer angående ett klipp som ligger uppe på YouTube om er personal. En klipp på YouTube? Ja, det ligger uppe på er personal. Att det står att en personal där har misshandlat. Eller ja, man ser tydligt att hon misshandlar då. Vem söker du nu? Vem vill du prata med? Vi Vanilla. Jag vet inte om hon är där, men om det är du som äger butiken. Vem är hon? Det är en butikspersonal. Hon bor i butiken. Har jag. Vad sa du? De säger att hon bor i butiken. Hon sa det själv. Vem bor i butiken? Hon, jag vet inte vad hon heter nu, men hon är mörk, lite mörk. Man, från Iran. Du ringer på en söndag och, ja, hon är från Iran. Nej, jag förstår, men det ligger uppe på YouTube. Jag menar, det är så man ser att hon gör det. Jag vill bara se om ni kan kolla för det. Det står Vi Vanilla misshandlar kvinna från Vi Vanilla eller något sånt där. Jag såg det, jag tänkte jag måste berätta det för er. För det ser inte bra ut alltså. Kolla in. Ja, men du får ringa imorgon, det är kundservice. Jo, jag förstår det, men kolla in på YouTube så ser ni det här. För att butiken kommer troligtvis att gå i konkurs. På grund av det där, det kommer ju allt fler anmälningar till oss nu. Det enda som jag kan svara är order som folk ringer och frågar. Ja, men jag har ju fått en order om att ringa det här samtalet å andra sidan. Så att, jag har ju å andra sidan fått order om att ringa det här samtalet. På sätt och vis är det ju en order ändå. Om du förstår vad jag menar. Ja, men jag kan inte svara på dina frågor. Nej, så fort du ringer imorgon så kan jag koppla det till den som... Men jag har försökt att ringa vederbörande tant, som vi säger. Och butiken är väl öppen idag? Eller lättare, du skriver till oss på mail istället. Men visst är butiken öppen idag? Vad sa du? Butiken har väl öppet söndag? För det här var det... Vilken butik? Vi Vanilla. Vilken stad? Helsingborg. Finns det fler städer? Ja, vi har nästan alla städer. Vi Vanilla, nästan alla städer? Vi har Helsingborg, Malmö och Göteborg, ja. Helsingborg, Malmö och Göteborg. Stockholm också, eller? Stockholm? Nej, det har vi inte. Men det är Garoff. Men vad vill du? Vilken stad söker du? Helsingborg. Skriv mail till vad du söker och vad du vill säga, ja? Ja, men jag kan svara. Det är folk som ringer och frågar efter sina order på hemsidan, ja? Jo, men jag har ju fått en order å andra sidan om att ringa det här samtalet då, så att säga. Vad säger du? Jag har ju fått en order om att ringa det här samtalet från min organisation. Och de säger att det kommer att vara... För hon har ju saboterat då för ett värde av flera hundra kronor. Vad snackar du? Jag förstår inte vad du säger. Alltså, nej, jag vet. Men hon... hon bor i butiken. Och det är ju inte vem helt lagligt. Vem bor i butiken? Vad menar du hon bor i? En iransk... Ingen bor i butiken. En iransk tant säger att hon bor i butiken. Vem bor i butiken? Det finns ingen som bor i... Om du tittar på klippet på YouTube, du kan se, det står galen tant. Ja, jag har inte tid att titta på det. Det tar 3 minuter. Det står galen tant misshandlar ung flicka. Galen tant misshandlar ung flicka. Helsingborg. Så kommer du se vem jag pratar om. Vi Vanilla, står det. Men då, till kundservice, ja. Som du har kommit nu till, och ändå jag kan svara dig det. Om du har en order på hemsidan, jag kan hjälpa dig med. Andra saker, jag kan inte hjälpa dig med. Men om det är någonting bättre du skriver, lyssna på mig. Om det finns andra saker, så bättre du skriver. Jo. Så de kan kolla på det. Men jag, som sagt, har jag ju fått en order om att ringa det här. Så att... Du har fått en order, från vem har du fått en order? Frontsmilisen, tror jag. Jag ska skriva här och anteckna och lämna vidare, okej? Ja. Okej, så du har fått en order från vem? Djurfrontsmilisen. Du har fått en order från jag tror att det är franska, djurfrontsmilisen, kan det vara. Okay. Eller liknande. Du har fått en order från dem. Vad har du för ordernummer? Det står, ja, 12, 6, tror jag det var. Är det du som ringer på natten också på den här telefonen? Jag ringer inte på natten, nej. Vad har du på telefonnummer?
070 869 869 61 21 61 21. Och du heter? 61. Niklas Pettersson. Från Glommen. Glommen Falkenberg, ja. Så, då kanske vi kan försöka komma till rätta med det här då. Till slut. Vad sa du? Stort lycka till. Hej.